Jag hade precis fyllt 18 år och fått tillgång till mina sparpengar som jag skulle ha till körkort och lägenhet. Och det var en summa på 109 000 som jag blev skammad på. När jag var 18 år så blev jag skammad på en PS5 på Blocket på 6 700 kronor. Det var förra sommaren, då var jag runt 21 år och då fick jag ett DM av en person som skrev om jag ville typ börja investera pengar och så blev jag av med 14 000. Kan du berätta om när du blev skammad? Det började med att precis innan jag fyllde 18 under en period så hade ett Instakonto skrivit till mig angående typ så här, men söker du jobb, behöver du hjälp med ekonomi, behöver du det här, typ sådana grejer. Men jag kände först liksom att det var ganska osäkert och att jag inte ville ge mig in på det. Men sen så efter jag hade fyllt 18 dagar så började det här kontot skriva till mig lite mer intensivt med typ så här, grattis, snart fyller du år, är du redo på att köra igång och sådana här grejer. Och då var jag så här, jag testar, liksom, vad kan gå fel typ. Och det är ju jättefel. Det började med att det var under den perioden som PlayStation var ganska svår att få tag på. Så jag kollade mycket på Blocket. Så hittade jag en som jag skrev på och han svarade med en gång. Vi kom överens om pris, han skickade kvitto. Jag kollade ju upp honom också. Och namnet och hans nummer som stämde ju överens med allting på kvittot. Så jag swishade honom 6 700 kronor utan att riktigt tänka mig för, kan man säga. Personen skrev till mig på Instagram. Jag svarade med att jag är jätteredo med att investera nu som alla andra. Och så började med att jag skulle ladda ner en viss app. Och så skrev personen hela tiden till mig på Instagram att du behöver liksom sätta in pengar för att kunna starta din investering. Så jag startade investeringen med 3 000 och så blev det liksom högre summa hela tiden. Personen ville ha 5 000, 6 000 tills det kom till 10 000. Då fick jag liksom en klump i magen på att det här känns inte rätt. Det här känns väldigt fel, men jag fortsatte ändå för att jag var liksom hungrig för att få vinsten. Personen skrev att jag skulle dela mina bankuppgifter. Så jag tänkte så här, men jag kan inte förlora någonting på det för att jag har 0 kronor liksom på det här kontot som personen kan komma åt om jag signerar med det här. Så jag signerade med BankID och gav ut mina bankuppgifter. Då räknade jag med att personen skulle skicka över pengar till mig för att det var det personen hade sagt från första början, att jag kommer lägga in den här summan på ditt konto och sen så ska du växla över det här till mitt konto. Och då sa personen, och så får du behålla det här som en liten lön typ, för det är det här yrket går ut på. Och personen skickade också mycket bilder, så här bevismaterial, att så här, jag har gjort det här innan, lita på mig, det funkar, jag har gjort det här, kolla här är ett kvitto, här är det. Och då kände jag mig ändå trygg i det. Han skrev att han lämnar in paketet om cirka 30 minuter. Så då tänkte inte jag mer på det. Men när det gick en timme så ringde jag upp honom. Men då påstod han att han inte hade sålt någon PS5 och att han hade blivit ID-kapad. Han suckade ganska mycket. Han var trött på livet typ. För min kompis, han skrev ju på samma annons där precis efter vi hade ringt, och han svarade ju att den fanns kvar. Och då var det ännu en bekräftelse på att jag hade blivit lurad. Kanske typ 2-3 dagar efter jag hade signerat allting, då började jag märka att det var mycket överföringar från mitt sparkonto till mitt vanliga konto. Och sen så försvann liksom mindre summor och sen blev det bara större, större, större. Så jag kunde typ vakna på morgonen och så stod det typ så att den här butiken har varit inne i och betalat 69 000. Och där blev jag så här, vad är det som händer? Oh my god, jag har blivit skammad. Jag fick massa koder. Jag screenshotade varenda steg jag gjorde och skickade till personen. Jag uppmärksammade inte liksom själva röda flaggorna från första början. Och så kom jag till sista punkten. Då ville personen ha 48 000 för att jag skulle få ut pengarna som jag lagt in och min investering. Och då kände jag av att nu har jag liksom blivit lurad. Först så fick jag världens panik typ. Jag visste inte vad jag skulle göra. Och sen så insåg jag ganska snabbt att jag måste berätta det här för mina föräldrar. Och det var typ det tuffaste. Först berättade jag till mamma. Och då sa hon så här, men är du dum typ? Vad har du gjort så här? Och sen så hörde pappa det också.
Alltså mina föräldrar har liksom slitit och jobbat och lagt in liksom minsta lilla öre som de har råd att lägga in för att jag liksom skulle kunna klara mitt körkort och ha råd med lägenhet. Och det var typ det som tog hårdast, mina föräldrars reaktion, för jag hade sårat dem och jag mådde bara ännu sämre då liksom. Vad hände sen? Fick du tillbaka pengarna? Nej, fick jag inte. Nej, jag fick inte tillbaka pengarna. Nej. Det gick bara en månad så fick jag ju ett brev om att han hade blivit gripen. Men det var ju för att han hade begått massa andra brott också. Han fick 4 månaders fängelse. Och han dömdes att betala tillbaka pengarna till mig. Jag tror inte jag kommer få tillbaka dem eftersom att han har miljonskulder hos kronofogden. Jag liksom försökte bara släppa det med liksom helt och hållet. Det var väldigt svårt i början. Jag tänkte liksom, det är inte så mycket jag kan göra åt saken. Först ringer jag till banken. Men sen var det liksom så här, banken har ju strikta regler på att har du signerat själv så är det jäkligt svårt att få tillbaka sina pengar. Banken la ju ner ärendet typ direkt för att jag hade gett ut mina bankuppgifter. Men jag ringde ju polisen också. Jag hade tider, platser och datum där personen gått in fysiskt i en butik och handlat. Där jag vet att det finns kameror bakom kassorna. Sen så ringer polisen mig och säger att ärendet är nedlagt. Och då blev jag liksom jättechockad så här, men varför typ? Så att nej, jag har inte fått tillbaka en enda krona. Jag varnade för honom i en Facebookgrupp för att inte andra människor ska bli lurade av honom. Varning för den här killen, han skrämade mig på en PS5 liksom. Jag la ut det kontot på min story och skrev att den här personen lurar folk. Och det är jättemånga tjejer som följer mig på Instagram som har skrivit att de har blivit av med 8 000, 7 000. Det var också andra människor som blev också lurad av den personen. Alltså det kliar i mig liksom att så här, jag sliter för att betala av de här skulderna fortfarande. Jag ser hur min familj sliter. Medan jag vet att den här människan går och lever life på mina pengar. Vad känner du kring att du har blivit scammad? Jag kände mig ju ganska dum. Det är bara andra som orkar ut för sånt här och inte en själv. Och när man ser att andra råkar ut för det så tänker man ju lite så här, hur kunde de råka ut för det? Man såg ju på långa vägar att det var lurendrejeri, men jag hade liksom drabbat mig själv. Jag hade så extremt mycket ångest. Alltså jag kände mig lite dum. Eller jättedum. Ångest, ånger och ja, ilska då. Och att mina föräldrar då blev så ledsna. Man har gjort ett jättestort fel typ som man själv mår dåligt över. Och sen kan man liksom inte typ ventilera till folk och berätta om att man mår dåligt. För den där man får liksom höra är, ah men är du dum, ah men är du dum, ah nej du kan inte göra så, du kan inte göra så. För vi, alltså jag i alla fall, jag personligen vet redan om att det var inte smart gjort. Ja, det var dumt gjort liksom. Och det är så här, jag är så medveten om det. Har du någon PS5 nu idag? Ja, det har. Har du köpt det? Ja. Har du vågat berätta för någon andra? Nej, faktiskt inte. Hur känns det att berätta om det nu? Det känns helt okej. Har du några tips eller finns det något sånt? Ja, men typ... var försiktiga med allt som har med er egendom och privathet att göra. Ge aldrig ut era bankuppgifter. Jag vet att det låter jättedumt, men aldrig någonsin.